pappa! I dag er det 11. desember, og i dag skal ni få lære er hur man kan göra det här ljuset man kan ha i sin julgran. Och för att göra det här ljuset så behöver du 100 stycken vita gummiband och 19 stycken gula gummiband. Du behöver också ett så här lite hårt vitt papper. Jag har, alltså det är rätt hårt det jag har. Ni behöver typ en sån här klämma, jag ser inte, jag vet inte om ni ser det jättebra. Men en sån här klämma som ni kan sätta fast här på baksidan. Så att man kan sätta den. Och sen så har jag använt en fingerlom när jag gjort den här. Men man kan också använda en platta eller en monstertail. Eller ja, vad ni nu vill. Alltså man behöver liksom 4 stycken. Så det är det man behöver för att göra det här ljuset. Så nu sätter vi igång. Nu när jag visar så tänkte jag ju visa på en fingerlom. Men man kan också använda en platta eller en monstertail. Och jag tror att många kan det här eftersom det är att man gör som ett penngrepp. Och för er som inte har en sån här fingerlom och inte fattar videon så kan jag länka hur man gör ett penngrepp, den videon i beskrivningen. Men vi börjar, ta en bit, gör ett kryss och sätt. En bit till. Gör ett kryss och sätt. Och så trycker man ner dem hela vägen. Sätt det här. Gör ett kryss och sätt här. Och så sätter man här. Gör ett kryss. Och så tryck ner. Så nu har vi gjort ett varv. Så nu ska vi göra ett varv till. Så då behöver man bara sätta på så här vanligt. Så man inte gör några kryss. Och de här kan vi trycka så de hamnar typ i mitten. Men inte så att de blandas ihop med de här nere. För då blir det lite svårt att se vilka som är vilka. Så, och sen gör man ett varv till. Så att har jag rätt många gummiband här på. Men de här kan man försöka ha längst uppe så man inte blandar. Vi kan göra så här. Så, har jag gjort ett varv. Så ser ni, här är ju två där och två där. Och så på allihopa. Och sen så tar man de två längst ner, dra upp och över. De två längst ner, dra upp och över. De två längst ner, upp och över. Och de två längst ner, upp och över. Och så trycker man ner detta. Så nu är de här ju tillsammans. Men då får man försöka och se vilka som är uppe och nere. För att man måste liksom ta rätt. Så gör man ett varv till. Man går här. Och här. Så tar man de två gummiband som är längst nere och dra upp. De två längst nere och dra upp. Så ska man bara göra så här hela vägen runt. Och så trycker vi ner hela vägen till botten. Och så sätter vi ett varv till. Så tar det runt. Och så de två längst nere drar man över. Och så trycker man ner
tar man ett gummiband och så sätter man runt här igen. Ta de två längst ner och dra över. Men jag tror ni vet hur man gör nu, va? Man sätter ju och så tar de två längst ner och drar över. Så jag tänkte att om jag gör färdigt de vita så gör ni färdigt de vita. Så ses vi när vi ska börja med de gula istället. Och om ni nu inte hängt med hur man gör så kan ni bara backa denna videon. Och så fortsätta och titta så ser ni hur man gör. För man gör samma sak hela tiden. Så vi ses om en stund. Nu har jag ju gjort alla vita. Så då gör jag samma sak igen fast med gula. Och så ska vi göra två varv med gula. Och så tar de längst under och drar över. Och tryck ner. Och en gång till. Ta de två längst under och dra över. Och så trycker vi ner. Och sen nu detta varvet, så bara för den ska bli lite mindre, så tar man en gul, gör den dubbel och sätter den här. En gul, gör den dubbel. Och sätt här. Oj. Det var lite svårt med dubbla och filma och allting. Men det går. En gul. Gör den dubbel. Och sätt den. Sätt den här och här. Och en sista gång. En gul dubbel. Och sätt den här och här. Sen tar ni de två längst under och drar över. Och sen trycker ni ner det hela vägen. Så ska vi göra så här en gång till med dubbla. Så vi tar en gul. Gör den dubbel. Och sätt här och här. En gul. Gör den dubbel. Och sätter jag här och här. En gul. Och gör den dubbel. Och sätter jag här och här. Och en gul. Gör den dubbel. Och sätter här och här. Tar ni de två längst under och drar över. Och så trycker ni ner. Och sen tar ni en gul och sätter över alla. Ta de fyra som är längst ner nu. Det är fyra ner och fyra i mitten. Så man ska bara hitta vilket som är vilket. Och de är lite kluriga att dra över för de är liksom spända nu. Men det ska gå. Oj. Nej, det blev rätt.
Alltså om ni tycker det är svårt så kan ni ta i krok och hjälpa till och dra över med. Trycker ni ner. Och nu ska vi sätta ett gumband till över alla. Och så tar de fyra längst ner. Så där bara är två gummiband kvar. Så man tar... Nu tror jag man behöver hjälp av kroken. Så man tar de fyra längst ner. Och så trycker vi ner. Och sen så ska vi sätta ihop de här. Så då tar vi de två över dit. De två dit. Och de två dit. Går ner här. Tar det sista gula. Sätter på kroken. Dra upp. Och sätt fast. Och sen kan ni dra av den. Och sen så kan ni ta kroken in här. Och så kan ni dra ner det gula här igenom. Om ni inte fastnar i massa annat som jag gjorde. Jo, det gjorde jag igen. Så. Så kan ni fixa till det. Sen tar ni något sånt här vitt hårt papper. Alltså detta är jättehårt. Det är från... Jag vet inte ens vad det är från. Det var någonstans... det var någonting. Sen tar man någonting runt. Jag har balsamspray. Sätter. Ta en penna. Måla en ring runt hela. Så typ. Tar vi sizen. Och så klipper ut. Man kan ju klippa så här först. Lägg undan det. Och så klipp här runt. Klipp typ lite innanför så att det inte syns där man målat. För det är inte så fint att ha. Så. Och så kan vi ta undan den. Och så har vi denna. Och så har vi den här. Och så har vi lim. Hallå, öppna. Och så kan vi limma typ här på. Typ så. Och så ska vi sätta den här på. Och sen så får man hålla här ett tag. Så vi ses när det här har torkat. Så, nu har denna torkat. Då så ska vi sätta på klämma här under. Och min klämma har ju en sån här. Alltså, det är bara för min har gått sönder. Så man kan liksom försöka ta vilken klämma man vill. Men jag tar en sån här. Så då så tar jag lite lim och sätter på den här. Och så sätter jag fast den här på. Och sen så ska det bara torka också. Sen så ni kan ju ta vad ni vill ha. Och så ni kan komma på någonting annat man kan ha här. För att sätta fast den istället för en klämma. Så då får ni gärna ta det. Men nu ska denna bara torka. Så
Vi kan ju pausa till den torkar så ses vi sen. Nu har ni ju fått lära er hur man gör det här ljuset. Och jag hoppas att ert blev lika fint som ert. Och dagens fråga kommer från Ester Falk. Som undrar, hur kommer du på allt? Och ja, det är en bra fråga, men mycket av alltså det jag kommer på, alltså ni skriver ju mycket vad ni vill se till mig, alltså typ att ni vill ha snögubbe, att ni vill ha en tomte och så här. Och sen så försöker jag tänka ut ett bra sätt som ni vill ha ett ljus. Och då så tänkte jag att men om jag gör ett ljus så här, alltså som ett penngrepp och sen lite gula här uppe. Så blir det bra, men sen så kom jag på att hur ska man sätta fast det på granen? Så kom jag på att om man tar en platta och en klämma så kan man liksom sätta fast klämman. Så jag försöker liksom bara komma på det. Ni ger mig idéer vad jag ska göra och sen så försöker jag komma på ett bra sätt att göra det på. Och ibland får jag försöka hur många gånger som helst för att det ska lyckas. Men alltså gör jag bara inte upp så går det till sist. Men det var i alla fall svaret på frågan. Jag hoppas att ni tyckte om videon. Så ses vi imorgon igen. Ha ett bra liv. Hej då!